Välkommen till Dambaugsskolan, en byggnad i Östra Landskrona som huserar skolan med samma namn samt Alva Gustafssons gymnasiet. Byggnaden har sett likadan ut i decennier, men idag något nytt. Hela gympasalen har täckts av konst. 8 enorma målningar som alla är unika men ändå besläktade, målade av över 150 vanliga människor. Idag är det vernissage här på Dambaugsskolan, men innan festligheterna börjar ska vi prata med 2 personerna som ledde detta stora projekt. Okej, okay, hej, jag heter Susanne. Hej, jag heter Fatima. Toppen. Och ni kan alltså förklara hur ni målade allt det där på väggen? Ja, vi målade inte direkt på väggen, utan vi målade på plattor som fick sättas upp på väggen. Okej, okay, förlåt. De där plattorna, hur ni började måla på dem? Ja, det började med att vi ville starta upp ett kollektivt moralmålningsprojekt i Landskrona. Och vi började med att vi skulle försöka involvera hela Landskrona, men sen efter ett tag så kom vi på att det här blev lite stort. Vi måste ringa in projektet lite mera. Och då var stadsdelen Öster den stadsdel som jag kände att det skulle vara lämpligt att göra det här projektet i. Och vad är det egentligen som räknas som Öster? Ja, i regel så säger man att det är mellan Regeringsgatan, Föreningsgatan och Österleden. Att det är det området. Och vad utmärker det området? Att det har varit ett väldigt socialt utsatt område här i Landskrona. Det som ofta har rapporterats negativt från medias håll. Men vi lyfter fram ett annat Öster, för att det är inte säkert att de som bor här, eller vi som bor här, för jag bor också här på Öster, att vi ser det så här. Det låter ju bra. Men det här började faktiskt för flera år sedan, när Susanne kom i kontakt med Förorden i Centrum, en organisation som bland annat anordnar stora muralmålningar runt om i Sverige. Hon blev inspirerad av deras sätt att arbeta, att blanda en social aktivitet med konstnärligt skapande, och ville ta med sig det till Landskrona. En av organisationens högsta höns, Jan Ström, har kommit ner från Stockholm och ska nu intervjua några av de över 150 deltagarna i Röster från Öster. Vi lyssnar. Och när jag var med och måla på olika sätt på den här jättemuralmålningen nu då, så kan ni inte berätta lite, vad är det ni har gjort? Ja, alltså, man säger att det är 2 sidor, Öster i vår sida och mediens sida, som vi ser det helt olika. Och på världsbilden så typ slåss de 2 sidor mot varandra, den dåliga och den goda sidan. Man kan inte döma någon när man föds, utan man har inte sett hur världen ser ut. Så det är enklare för nyfödd att veta hur ett område ser ut, eftersom de inte tror på ryktena. Men till exempel som en individ här i Landskrona som inte har varit på Öster någon gång, och kanske det står tidningen om det under Öster, så tror de ju genast på det och inte upplever det själv. Så det är det vi menar allra mest. Och vad är det för bild man har av Öster då? Om man inte bor här, så man tror att så här är Öster. Ja, alltså det brinner överallt och folk står och slår på varandra och skjuter varandra och sånt. Men det är ju så, det är inte alls så. Hur kan man förändra den där bilden då? Tror ni att det här kan förändra bilden på något sätt av Öster? Jag tror att om man säger till folk att de ska komma dit och liksom se det själv, så kommer det över tiden förändra bilden på Öster. Och sen är det Svanen, men det var bara du som hade varit med på. Ja. Men hade du gjort bakgrund på den med? Lite. Lite. Men vad är Svanen då? Svanen ska vara vår skyddsängel här i Öster. Okay. Eftersom här finns många svanar för ett område. Att det är här de har hemma. Och svanar är på något sätt skyddsänglar, eftersom till exempel när man närmar sig en svan så ska de alltid gå till attack, så man skyddar sina egna. Och det tycker vi passar på här på Öster. Vi har gjort det som ett träd, att det förenar alla människor. Och så är det ett hjärta på svanen. Och det hjärtat ska hålla upp alla människor. Och genom musiken så samlas alla människor. För det är förenas. Toner på vingarna, ja, också på svanen. Ja, det förenas. Men sen är det några läskiga prylar, liksom svarta fladdermöss, eller vad är det, vampyrer, ja, eller vad? Det är fladdermöss, det står på ondskan här på Öster. Okay. Alltså fördomarna då, alltså som kommer med rykten på tidningarna. Och det vill vi ju ta bort, så ja, svanen ska egentligen skydda för det. Mm. Nu börjar invigningen snart, men jag känner att det fortfarande är lite kluddigt. Vi frågar Susanne och Fatima om de steg för steg kan ta sig igenom processen.
Det började med att jag var ute och informerade om kollektiv moralmålning och om förorten i centrum. Och då var jag då bland annat på mässor, jag var ute på stan och på olika ställen runt om i stan och informerade. Och sedan började vi med hitta grupper, ja, och hade idéverkstäder. På idéverkstäderna satte sig Susanna Fatima ner med en mängd människor från Öster och pratade om vad som kännetecknar området, vilka som bor där och vad man vill förändra. Genom fotografi, intervjuer, digital storytelling och gammal hederlig diskussion kom de tillsammans på tillräckligt med visuellt material för att fylla 8 målningar. Sen jag har gjort lite som jag vill göra en graffitip. Jag är inte klar med färgerna. Så Öster, och sen hade jag gjort såna ramper för att på Danmarksskolan finns det här utanför rampen på Öster. Jag har ritat en fred eller peace-tecken. Och jag har skrivit här runt om fred på jorden, vänskap, kärlek, trygghet och lite vänskap här med en flicka och kille. Ja. Det här märket som man gör betyder Öster. Amen, det är det jag gör! Först så ritar jag den här bilden. Det är en glass. Ser också. Så god ut. Ja, det är en glass. Ja. Jag ritade glass eftersom att jag ville ha mer glass, kioskar och sånt. Jag tycker. Ja. Man tar in tummen. Och sen de West side. Så gör man så. Efter att alla hade liksom kommit med idéer så gjorde vi en gemensam skiss. En stor gemensam skiss. Som jag sedan utgick från när jag tog in allas idéer och samlade upp allas röster, kan man säga. Och då gjorde jag skisser då som jag gick tillbaka med till deltagarna utifrån deras tankar, deras berättelser, deras idéer. Det är viktigt att det var det som kommer fram så att deltagarna kan känna igen sig. Och det var ju det jag testade sen när jag gick tillbaka med skisserna. Om de tyckte att är detta är berättelse. Den är inte riktigt färdig, det ska vara lite musiker här också. Och sen så kommer de här fredsstuvorna kommer igen. Och här är svanens hjärta. Där musiken går in och musiken går ut. Och sen går musiken tillbaka igen. Så det blir som min kropp som flödar av musik. När skisserna var klara så började vi måla helt enkelt. Det har varit personer i olika åldrar, från 11 år till... Från 11 till 60 år, ungefär. Jag har jobbat med allt från skolklasser till EM. Känner du mig då? Det är svårt, eller? Maybe you both can one. Because it's long. Maybe if you take like the blue one. So it's long, so you can both work on it. Or if you want to take the... Det var många olika språk. Det var många olika språk. Det var arabiska, engelska, spanska hade vi. Yeah. Och vi märkte till också att några kunde inte så mycket svenska i början. Sen, alltså med processen så kunde de mer och mer svenska. Alltså att de kunde uttrycka sig i slutet. Det var jättebra uttryckning, tyckte jag. Om jag skulle göra det här igen och jag fick göra det lite annorlunda, så jag skulle jag göra mycket som vi har gjort på samma sätt tillsammans med de här människorna och lyfta fram, synliggöra olikas visioner och röster. Berätta om området igen. Det skulle jag gärna göra igen. Det jag kanske skulle dra mig för att göra det var att måla det på de här plattorna. För det har varit väldigt besvärligt. Utan jag skulle, om jag nu fick önska så skulle jag vilja att vi får en vägg här i Landskrona. Där vi skulle kunna göra det igen. Det ska jag vilja. Och jobba tillsammans med människor. Nu är det nästan dags för invigningen. Och Susanne och Fatima förbereder sina tal. Och redan nu kan man faktiskt höra hur någonting börjar hända på skolan. Lyssna.
Marhaba. Herbe. Salam. Konnichiwa. Bienvenue. Bienvenidos. Welcome. Hjärtligt välkomna hit till den här vernissagen på Öster. Hej allihopa, kul att se er här. Jag heter Susanne och det är jag som har varit konstnärlig ledare på detta projektet här som vi nu ska inviga. Och det är den här stora målningen som nu ska belysas. Och då gör vi en nedräkning på detta. Så är ni med? Räkna på 10 ner till 0. Är ni med allihopa? Okej, okay, kör vi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Vilken av de här målningarna har du varit med och bidragit till? Det var det med hjärtat. Den längst bort. Mm. Kan du berätta lite mer vad du ska precisera? Ja, här finns livsvägar som slänger sig in i varandra. Vänskap som är jätteviktigt, fred som vi hoppas på. Men det finns också sorgen och smärta. Och finns också ett ansikte bakom. De symboliserar osynliga kvinnor här i samhället. Är det så att kvinnor är speciellt osynliga? Ja, det kan jag. Tycker du att det var roligt att vara med i projektet? Ja, absolut. Jättemycket. Det har nu blivit dags att kalla upp det sista bandet på scenen. Overhall al-khalaiq an sifatu. شعب فلسطين لو لمنا مش راحت ويهز الأرض من أربع جنان يابا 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 يلا شباب الدبكة يلا حل Susanna och Fatima kan helt klart vara nöjda med sitt jobb, precis som resten av de 150 deltagarna som lagt ner sin själ i de här 8 målningarna. Men innan vi slutar tycker jag att vi grillar dem lite till. Varför gjorde de det här? Varför var detta ett viktigt projekt? Detta är viktigt för att man skapar så stor gemenskap mellan personer som inte annars skulle träffa varandra. Att man målar tillsammans, att det kollektiva verkligen lyfts fram i målningen. Låter super. Okej, men om vi tillsammans skapar någonting som styrt och som andra ska se, som påverkar både socialen och utseendet på platsen. Att alla kan vara med oavsett om man har målat tidigare eller inte. Och med det avrundar vi. Att man hittar ett språk, ett gemensamt språk, oavsett var man kommer från och hur bra man kan språket. Så man lär sig av varandra, man får erfarenheter. Jättebra, jättebra. Tack så mycket. Det är viktigt också att man kan jobba tillsammans över åldersgränser. Man umgås inte bara med sin egen generation, utan man träffar också människor som är yngre, som är äldre, som har andra intressen, som kommer från andra länder. Det är jätteviktigt. Okej, super. Tack. Nej. Och att man kan bidra på det sättet som man vill bidra med. Och alla kan bidra på sitt eget sätt. Någon kanske skulle bidra med idéer bara. Och någon kanske skulle måla bara. Och någon kanske vill göra allt, alltså både och. Det beror på varje person hur man vill uttrycka sig. Och alla kan uttrycka sig genom sån här samarbete.